allesammans och god morgon. Idag tänkte jag hotta upp den gamla varianten fiskbullar. Jag ska göra en egen fiskfärs. Vi kommer göra lite små fina kaneller av det för att det ska bli lite vassare. Och vi kommer servera här en otrolig kryddstark och smarrig thai-currysås. Vi kommer direkt dra igång med fiskfärsen. Det finns lite olika varianter för att få det här lite bättre. Först av allt så har jag valt då lax och vitfisk. Idag är det lite torskbitar nerskurna. Skär de här i små bitar. Frys de här gärna 45 minuter en timme innan så de är iskalla. Utrustningen, den ska vara ren. Händerna ska vara tvättade. Och allt det på banan, då är vi en bit på vägen. Ska i med ett ägg nu, mixa vidare och sen ska vi mata i grädde. Och här kan man liksom gå i med hur mycket som helst så länge färsen håller ihop. Vi börjar med 3 dl och känner vi att shit, ja, det behövs lite till, då drar vi i lite till. Helt perfekt. Gräddig, mild, smakar lite fisk, lite syra från citronen där, superbra. Viktigt nu med citronskal bara, det måste gå i sist. Det får inte gå i början, för gör det, då skär sig det direkt. Glöm inte det. Nu ska vi då forma det här till fiskbullar, eller när vi ändå lagt ner så mycket arbete så tänker jag att vi ska forma det här till små ägg, kneller på franska. Det ser ut som järpar. Och sen ska vi då pochera det här i vatten, saltat vatten. Och så där kan man inte förbereda flera månader innan, eller flera veckor i alla fall. Och bara kyla ner, frysa in och sen plocka fram och tina när man ska ha dem. Antingen kan man steka eller lägga ner en sås då, som vi ska göra idag. Så att ja, man kan faktiskt planera det här lite bättre än att göra exakt samma minut man ska äta det. Nu är små fiskbullarna i här och ska ligga här cirka 1-2 minuter. Men det får inte stormkoka, det får knappt koka heller. Det ska pochera, det är typ 97 grader. Så att de inte går sönder. Och sen bara plockar vi upp de här och börjar med såsen. Nu är chili hackad, nej den är skivad, det är moroten skivad, vi har vitlök, vi har gulök. Vi kommer fräsa det här i ganska mycket olivolja. Sen går vi in med limeblad, vi kommer ha vitt vin och det kommer bli kokosgrädde och lite buljong. Sen ska vi koka upp det här till en riktigt härlig sås. Sen kommer vi toppa det här med äpple, som inte kanske så thailändskt, men curry och äpple är ju sjukt gott. Inte illa. Det är något annat än man fick när man själv växte upp. Jag är ju uppvuxen på fiskbullar så det bara sjunger om det. I hummersås, det var väl favoriten med ja, ris eller kokt potatis. Thai-currysås med egna fiskbullar, inga konstigheter, supergott. Servera gärna med jasminris, det blir så här kladdigt och gott tillsammans med riset och de här mjuka härliga fiskbullarna som vi har gjort. Ja, receptet på det här finns på kök.se och jag tackar så mycket för mig själv. Tack så mycket, hej!